Hallå, hallå! Här sitter jag med inte vilka som helst. Jag sitter här med Storel. Och vem är bättre att presentera sig än Joakim själv? Eller för det? Ja, Joakim Angvall och jag är filialchef på Storel i Göteborg och Kungsbacka. Kungsbacka också? Jajamensan. Se där ja. Vad är för folk som inte känner till Storel? Vad håller Storel på med? Vi är ju en elgrossist. Vi säljer elmaterial till framförallt elektriker runt om i Sverige. Ja. Hur stora är Storel? Storel är en del av Rexel och Rexel innefattar också Selga och Moel på svenska marknaden. Och vi är en av de två största inom elmaterial. Och det är i hela Sverige kan man säga? I hela Sverige. Totalt sett inklusive Selga så har vi drygt 60 stycken försäljningsställen eller filialer som vi kallar det. Ja, så det. Vad är din aktuella roll på företaget? Jag är filialchef, vilket betyder att jag är ansvarig för driften och det dagliga i Göteborg och Kungsbacka. Det är 4 stycken filialer som vi driver. Hela organisationen då? Ja, vi är 31 stycken medarbetare som bara jobbar med försäljning. Som jag förstår så sitter du i Marieholm i Göteborg. Vad är då, om man säger det här med placering, man brukar alltid prata om placering. Hur ser du på just placeringen i Marieholm? Är det ett bra ställe att ligga på? Som elmaterialgrossist så är det ett väldigt bra läge. Det ligger centralt i Göteborg. Det är mycket som händer runt omkring oss. Vi har flera stycken, eller alla våra branschkollegor och konkurrenter ligger i området numera. Vilket drar trafik till området. Vilket gör att vi behöver utvecklas och ligga långt fram för att man ska välja oss först. Så det är ett jättebra läge. Sen har vi historiken också att Storel har haft sitt centrallager på Marieholmsgatan där vi ligger idag. Och det gör ju att man har en tradition av att åka till området som vi drar nytta av. Men nu hoppar vi på det lite snabbt. Alltså det här med centrallager där, det är alltså för människor som inte, det är alltså en placering eller vad är centrallager? Centrallager är ju där vi skickar vårt gods ifrån till våra butiker eller till er som kunder. Och där skiljer vi oss från våra kollegor. Vi har ju 3 centrallager i Sverige. De andra har ju 1. Är det ett i Göteborg då eller? Nej, vårt närmsta ligger i Göta. Göta är Lilla Edet. Så att vi var väldigt nära till vårt centrallager. Vilket vi drar nytta av. Jag tänkte eftersom ni är en så stor organisation och ni finns på så många olika platser i Sverige då. Hur fungerar informationskedjan om vi säger från en stor stad som Göteborg till kanske huvudkontoret i Stockholm? Ja, det beror på vad man tänker med informationsflöde och vilken bit. Men mycket går ju via systemen såklart hur det går för oss och den biten. Sen har vi månadsrapporter som ska lämnas in. Sen är vi förhållandevis familjära för att vara ett stort bolag. Så för oss så kan vi ringa till vd om vi känner att vi har något som intresserar den idag. Så det går att nå alla för alla. Om man tänker just mellan din kommunikation om man säger är det så, har ni sådana här möten eller åker du upp till Stockholm, kommer i Stockholm ner, mejlkonversationer eller hur är det, brukar det vara? Jag är ju en del i regionsledningen och för oss är ju regionen sträcker sig från Trollhättan, Uddevalla, Borås och så ner till Kungsbacka. Så vi har ju regionledningsmöte ihop med vår regionschef och det finns 5 regionschefer i Sverige och de är även ansvariga för Selga. Okay. Så det är framförallt den vägen det går. Jag tänkte när man pratar lite om rekrytering och sånt där, alltså, hur arbetar du och Storel för att vara en attraktiv aktör på marknaden för att locka till sig nya personer? Och... Det är precis som för er elektriker, det är svårt att rekrytera idag. Men vi införde förra året ett mål att vara den mest jämställda grossisten i Göteborg. Så vi har idag en 1/3 tjejer som jobbar hos oss. Och det har lyckats väldigt bra. Vi har fått duktiga branschkollegor som har börjat hos oss. Så det är ett sätt kanske att bli lite mer attraktivt på marknaden att vi jobbar just med att vara jämställda. Är det både på innesälj och butik då kan man säga? Ja, innesälj och butik. Vi har ingen på utesälj idag. Men det är inget som säger att det inte är så imorgon. Det är sant, det är sant. Som sagt, Rexel ägs av Storel och är väldigt stort i Sverige. Och hur påverkar det att ni är en så stor aktör för era kunder? Ja, det är ju jättemånga fördelar. Inköpen blir ju stora såklart, vilket gör att vi får rätt pris in. Vilket förhoppningsvis gör att ni känner att ni har rätt pris utav oss. Vi är också stora så att vi kan ha mycket på lager. Vi har möjlighet att binda kapitalet. Vi har de stora lagerytorna för att husera grejerna.
Så det finns många fördelar med att vara stora. Och dessutom kan vi vara många som hjälper till att serva er. Ja, absolut. Om vi säger att en av era kunder får ett akut ärende att vi måste ha materialet snabbt. Hur agerar ni då? Ja, det beror ju lite grann på när på dygnet det är. Är det dagtid så finns det ju många varianter. Ett är ju att vi kör ut det direkt från butik om det finns tillgängligt där. Vi kan ju snabbt köra ut det från Göta, fördelen då med att ha nära till centrallager för vår del här i Göteborg då. Så det är 2 delar i det. Är det utanför ordinarie arbetstid så i Kungsbacka har vi ett koncept som vi kallar för 24/7. Där vi är öppet dygnet runt för kunder som har avtal med oss för att komma in i våra butiker när vi har stängt. Så då kan man komma åt det sortimentet när det hastar. Och sen har vi också möjligheten att öppna upp Göta för leveranser dygnet runt. Så att det finns en jourverksamhet där. Då är det lite längre inställningstid eftersom vi behöver ha någon som plockar orden och skickar ut det då. Men det går att lösa ganska snabbt dygnet runt. Det här med 24/7 eller 24/7. Alltså då går de in, det är obemannat. De går in själva. Ja, det fungerar precis som vår personal kan man säga. Att man får en tagg och en kod som fungerar på nummerbrickan eller nummercentralen då vid entrén. Och när du gör det så köper du tid. Så du får 1 timme. Butiken tänds upp. Och 1 timme har du på dig att göra dina köp. Du skannar med din mobiltelefon och loggar in i vår app som vi har. Och när du har gjort dina inköp så trycker du bara på checka ut så får du med en följesedel från en skrivare. Och när du går ut genom dörren så låses och släcks det. Det är ju helt underbart. Om vi går på ett vanligt ärende då, man ringer in som kund och hur snabbt går det att beställa kanske av centrallager eller hur snabbt kommer sakerna? Om du ringer på telefon så fram till 4:30 har vi personal som sitter och tar emot samtalet och då får du det till de flesta adresserna i Göteborg tidigt nästa morgon. Lägger du på webben så har du en timme till på det fram till 5:30 och får det på samma tid. Sen har vi fördelen då med närheten till Göta, alltså våra centrallager, att vi har en som vi kallar för lunchbil. Så om du beställer innan 9:30 på morgonen så får du det till våra butiker med start i Marieholm ungefär klockan 11:30 ibland före. Så att samma dag inom ett par timmar. Hur är det om vi säger i lite mindre regioner om man säger, men är det dagen efter i hela Sverige eller? Generellt sett så är det dagen efter. Ja. Det är det. Det är en av anledningarna till att vi har 3 stycken centrallager. Så att vi har även ett uppe i Luleå för att kunna serva våra norrländska kunder lite bättre då. Men det finns kanske någon avstickare kanske om det är väldigt, väldigt långt bort eller är det... Nej, jag skulle säga att det är dagen efter. Vi har till och med ett koncept uppe i Gällivare där vi har en obemannad butik som är uppe dygnet runt. Precis som i Kungsbackas med det här 24/7-konceptet vi har. Så även där kan man då få det snabbt. Om vi går lite på utmaningar, vad ser du? Vad är de stora utmaningarna för dig här framöver? Ja, det finns ju några stycken. Ett är Göteborg, att det växer så pass snabbt som det gör. Det är för oss att hinna med och även för våra kunder att hinna med. Så det blir en utmaning att våra kunder har ett mankraft att ta jobben. Så att inte det hamnar i utländska händer. Sen är det en utmaning med teknikutvecklingen. Tittar vi på belysningsstyrning så går det jättefort framåt. Och vi måste ju lära oss detta, men också våra kunder måste ju ta till sig detta i vardagen som har ett sånt tempo. Att man kanske inte riktigt prioriterar att lägga tid på utveckling av sin personal när man har fullt upp att bara montera grejer. Så att det är jätteviktigt det för oss att ta tag i. Alltså alla bolag har ju samarbetspartners givetvis med och hur mycket kontakt har ni med dem och hur viktiga är de för er verksamhet? Ja, det är ju jätteviktigt. Vi är ju en grossist så vi är beroende av samarbeten med många parter. Det är ju inom alla kedjor, framförallt med gods kanske man tänker sig då att vi köper och säljer varor. Men det är ju inom IT och logistik och hela den biten också, så att det är ju jätteviktigt. Butik och sälj är 2 olika avdelningar. Men hur sköts de internt om man säger under det här tak? Alltså sköts de som 2 helt separata? Hur är kontakten emellan om man säger? Vi har i Göteborg har vi ett nytt koncept när det gäller organisationen som vi startar upp runt årsskiftet. Så att där försöker vi nu, eller där driver vi det som olika avdelningar, men att vi försöker få dem att jobba mer ihop än vad de gjorde tidigare när de var under samma chef då. Så att vi har en som är chef över innesäljare och butikssäljare och utesäljare. Okej. Ja. Och vad är det du känner att varför ska ett elföretag som vi säger ska välja grossist välja just storel? Vi har en hög kunskap.
Vi är ju drygt 30 medarbetare som alla jobbar med försäljning. Har bred bakgrund. Allt från att ha jobbat med fiber i många år till att ha jobbat med teledata, säkerhetsbiten till det vanligaste installationsmaterialet. Det är en jätteviktig del. Sen har vi logistiken med följden då med 24/7 i Kungsbacka, kommer på fler ställen framöver. Närheten till Göta med jouröppenheten. Vi har 4 butiker idag i området, kommer säkerligen fler. Ja, det är många anledningar till att man ska handla till oss. Mm. Är det någonting du känner att vi har missat att ta upp? Så du vill tillägga? Nej, vi har ju berört de vanligaste delarna, men vi är ju en grossist som tar våra kunder på högsta allvar och har ju som mål att vi ska ha den högsta servicegraden av alla grossister i Göteborg. Så det hoppas jag att man upplever idag och kommer uppleva ännu mer framöver. Om man säger att man inte är kund hos Storel idag, oavsett i Sverige, hur gör man på lättaste sättet att komma i kontakt med just kanske en utsäljare då för att... Ja, antingen kan man ju vända sig direkt till hemsidan och då har vi en automatisk kundansökan så att du får ett kundnummer omgående. Så det är ju det enklaste. Men vill man ringa någon så kan man ju ringa till våran växel, så kopplar de till en ledig innesäljare, eller om man vill prata med en utsäljare så kommer de ut och besöker kunden. Okay. Man kan ringa mig också, så att vi är alla öppna. Ja, men det är helt underbart. Och med det sagt vill jag säga så mycket tack från oss. Tack!